några skillor då, eller? Ja, yeah, den är inte god nog. Nej. Ja, du måste ta den lite tillbaka. Den ska fan med tillbaka, ja. Ja. Yeah. Det ska han fan med. Du måste kunna ta det lite roligt. Ja, det gör vi alltid. Ja. Yeah. Det är fan med show det här, det är roligt. Den är skvallig. Du tar rapsätet hänger där också, ser du det? Ja, det är där. Ja. Fan, det ska jag spara och hänga på vägen sen. Ja, vad gott i luften hennes undertöjer då, det... Ja, den är där, den är god den. Den ja. Den må du bruka sen. Ja, det ska jag fan. Den kan du bruka sen i aften. Ja, det blir så ja. Aftondans då. Den är dejlig. Ja, det ska jag fan med. Ha det, tar ju på dem hvis jag går på... fregatten i aften. Ja. Det blir så många dagar. Det må vi gott, gör du. Ja. Jag tänker att jag kommer bli uppbjuden då. Det blir lite roligt. Har du kunnat sänka? Jag vill att du åker i barlast nu. Kom hit med den.